Här har vi en Shark Vega handhållen dyklampa. Ser ut så här. Den kommer. När man ska starta med så behöver man först sätta i batteri. Då skruvar man i det. Skruvar man av här lamphuvudet. Att komma åt. Och så sitter det batteri där i. Det här är ett laddningsbart batteri, så det följer med en laddare också. Det är viktigt att tänka på att man har plus mot den här huvudsidan och minus mot den andra sidan bakåt. Sätter vi i det så här. Tänker på att de här två O-ringarna är välsmorda och skruvar sedan på huvudet igen. Den startas upp och man kan sedan trycka här. Gången, trycker ner den och stänger av. Det var allt en Shark Vega.